Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Helppo vattno mig rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitti lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.